Rölda aktien då på Cuvées YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Vi har någonting från från Belgien, såklart. Det är från bryggeriet de Glazen Toren. Och det är en Cuvée Angélique. Jag har druckit en Cuvée d'hiver. Det var typ en vinteröl. Det här är en 8,3%ig, 775 centiliter, 75 centiliters flaska som ser ut så här, helt svart. Kostar 96 kronor eller 92 kronor. Jättemycket för en sån här tycker jag. Då tänker jag, ja, men då måste den vara god. Det var därför jag beställde den. Det står inte så mycket om den förutom att jag tror att det är kvinnor som har bryggt den här. Det står inget bäst före datum. Inte jag hittar i alla fall. Ni ser pappret. Då står det bäst före datum. Det står inte. Det måste stå. Det måste stå. Det är för fan lag på det i Sverige. Men det står faktiskt inte. Så det är inte bra. Det är handmade in Belgium. Och jag läste om att det var kvinnor som hade bryggt den här. Den innehåller socker. Så det är vatten, barley malt and liquid sugar, säger de. Hops and yeast. Och så står det den håller 2 år efter bottling date. Men det står inte när den bottlades. Men skitsamma, vi kör igång. Jag behöver sitta här och prata hela natten. Jag är trött, jag vill dricka en god öl. Men nice ändå. Kolsvart flaska, väldigt mörk. Jättetrevlig. Det är Glazen Toren i kapsyl. Sen har jag sköljt mitt glas och jag häller ut vattnet nu. Så, då är det ett blött glas. Kommer jag hälla upp den här väldigt långsamt. Så vi ser hur den här ser ut. Men den ser ju fin ut alltså. Den ser ju riktigt fin ut. Hög kolsyra. Ett finger på skumkronan. Tjockt fin skum. Ser jävla fin ut. Väldigt chokladig i färgen. Mörkröd, mörkbrun färg, men ändå en röd nyans. Jag ska se hur det ser ut i kameran. Hur ser det ut i kameran? Rättfärdigare än den? Ja, men det gör den ju. Det gör den ju. Ungefär. Men den är lite ljusare i än vad den är i kameran. Den har en röd ton i den bruna färgen. Så det är rätt nice. Fin skumkrona. Vi doftar. Doftar toffifi. Lite bananigt. Så här belgisk jäst. En viss syrlighet. Ja, men det här doftar som en belgisk dubbel. En trevlig belgisk dubbel. Ja, men den doftar trevligt. Vi dyker in. Skål. Skål för kryddorna. Jo, men visst. Ja, där kom den också.
Den blev metallisk. Den blev väldigt metallisk där. Men den är syrlig. Det är en syrlig dubbel belgisk. Mycket skum, mycket kolsyra. Den är kryddig. Den är även lite värmande. Nästan lite som en winter ale. En 10% winter ale ungefär. Men den här är lättare, mycket lättare. Den här är lätt i kroppen. Alltså det står så här 8%, 8,4, men i Belgien 8% är det är ingenting. Det är lätta grejerna i Belgien, har jag märkt. Och den här känns lätt. Men den är kryddig, den är lätt till medelfyllig. Men jag skulle nästan vilja säga att den här är lätt. Men den är åt medelfylliga hållet. Det är kolsyran som gör den ännu lättare. Den har en lättsam bäska som finns där. Den är med hela tiden. Så om man suger på tunga lite så här. Bra bäska, men lätt bäska. Så vi har lätt fyllighet, lätt bäska. Och vi har en liten, liten, väldigt liten sötma. Allting är lite på den här. Men den är kryddig. Den är kryddig. Jättetrevligt. Den är lite värmande. Och den är syrlig. Den är relativt syrlig. Nästan som syrlig som, ja men syrliga bär. Form av syrliga krusbär kanske. Eller syrliga, syrligt tillsammans med metallisk. Den är ju lite metallisk och det tyckte jag inte alls var bra. Ja, den är trevlig. Men jag saknar mera toffifee. Den har ju karamelliserad malt. Den har lite chokladtoner. Den har lite toffifee-toner. Men den här är väldigt, väldigt klen tycker jag. Med tanke på priset också. Jag vill ha en mastigare jävel. En mer, mera, mer utav allt. Mindre av det metalliska kanske. Mindre av syrligheten kan få vara kvar. Men alltså mer utav kryddorna. Mer utav, de har till och med lagt i socker i den här. Därför den är så bra i kolsyran. Jättefin öl. Men det borde finnas mer i den här. Den är stark. Men ingen alkoholsmak. Tycker jag. Alltså det är ju en bra belgisk. Ja, men jag kan ändå inte rekommendera den här. Jag tycker det finns bättre där ute. Typ en Westmalle dubbel är bättre än den här. För priset också. Ja, 92 spänn. 92 spänn, det är lite mycket. Men såklart, den är helt okej. Den helt okej. Ja, det är allt jag har att säga. Den är helt okej. Men är god att dricka ändå, för det är en belgisk gäst. Man känner den här belgiska gästen, så att den är ju nice. Så, och den har ju den här krämigheten ändå, lite grann av krämigheten, så det är ju trevligt. Kanske om man låter den få stå lite. Om man får låta den få, också det har jag märkt, som Max Core har sagt också. Att om man låter den stå lite och låter den få, kolsyran få pysa iväg lite, så smakar den faktiskt bättre. Och det gör den, det gör den, det blir trevligare. Så lite mer avslagen så blir den här bättre. Ja, den blir fan bättre. Men det är ingen dålig öl. Det är en bra öl. Men jag kan inte sätta mer än väl godkänd minus på den. Så med tanke på priset så går den faktiskt ner lite från väl godkänd till minus. Ja. Så 3,25 utav 5. En bra öl, men når ändå inte hela vägen fram till en 4. Men kul att testa. Det var allt för mig. Hoppas att ni har en bra dag och en bra kväll. Och en, vad blir det? Jag spelar in den här på en fredag, så jag vet inte om jag släpper den på fredag. Men jag släpper den på lördag kanske. Lördag morgon eller någonting. De flesta gillar ju att titta på YouTube på morgonen. Inte på fredag kväll, för då gillar ni att gå ut på pubben. Även om det är corona så gillar ni att gå ut på pubben. Nej, skämt åsido. Men det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ha det bra mina vänner. Skål.